Välkomna till Mexiko. Vi ska ta er runt på olika platser i hela Mexiko. Här kommer en karta som ni ska se var vi har varit. Och vi har börjat i Mexico City och vi har varit ena nere i Palenque. Sen går vi upp över bergen och kommer tillbaka till Mexico City. Vi har tittat på tre olika kulturer och det ska vi redovisa i den här lilla programmet som kommer nu. Så följ med oss till Mexico. Mexico City är en stor stad. Här ser vi posthuset i Mexico City. Det är gamla. Det har alltså 22 miljoner invånare och det är väldigt, väldigt mycket. Och det märker man när man ska köra bilar. Vi ligger på 2000 meters höjd. Så det känns lite grann när man ska gå i trapporna. Vi åker runt och tittar på centraltorget Sacola. Och sen så går vi till presidentpalatset. Och sen så fortsätter vi vidare till Nationalmuseet. Vi är alltså komna till Nationalmuseet. Nationalmuseet, ja, där har man då samlat många, många av de här kulturerna. Och här ser man hur de här figurerna som då har funnits ute på utgrävningarna. Så att man kan tänka sig att det här är gjort med sten mot sten. Och ja, det är en härlig introduktion till vår resa på allt det vi ska titta på kulturerna i Mexiko. Men vi åker vidare och vi åker till Frida Kahlo-museet som då bodde här. Det kallas också för det blåa huset. Och hon dog 1954. Hon var en känd konstnär här i Mexiko och hade utställningar runt om i världen. Men vi tittar lite grann på hennes hem. Efter det här besöket så ska vi åka och käka lunch och ställa en som då är vår guide. Ja, vi är inte mer än 11 stycken i gruppen så vi blir hembjudna till hans bekanta. Och där träffar vi en fotbollsspelare och han ska vi få träffa nu. Mexiko. Ja, det har vi åkt till. Och jag har träffat en kille här. Ja. Han har spelat fotboll här. Han har till och med spelat fotboll i Landskrona. Vad gjorde du i Landskrona när han spelade fotboll? Det var med ÖIS. Mm. Och du mötte boys? Ja, det är med mötte boys. Men du, vi har en kille här som är, var nog lite bättre än, än du. Mycket bättre skulle jag säga. Vad heter han? Han är Jesus Del Moro. Och han var med i mexikanska landslaget VM i Sverige 58. Spelade högerback mot Nacka Skoglund i öppningsmatchen. What do you like Nacka Skoglund? Vad pensas det Nacka Skoglund eller kontra quien jugaste? Skoglund, no? Ja, sí. Allá es school, ¿cómo? Skolen? Skoglund. Skoglund. ¿Qué piensas de él? Un jugador muy rápido. Han var snabb. Habilidoso. Ja, mycket rörlig. Y pues obvio me hizo sufrir bastante. Och han fick mig att lida mycket i den matchen. Men du spelar med i Mexiko? Han var med i mexikanska landslaget som 19-åring i VM 58. Vad tyckte du om Sverige? ¿Qué pensaste de Suecia? ¿De Suecia, del equipo?
Menar du landslaget eller landet? Landet. El país. El país, bueno. Me maravilló. Sí. Porque no tenía idea. Uno no tiene idea acá como... Han blev helt tagen av landet. Han hade ingen föreställning om hur fint det skulle vara. Me guarda muchos recuerdos muy bonitos. Han har många fina minnen från tiden i Sverige. Så att åker man till Mexiko, ja, inte trodde man att man skulle träffa en landslagsspelare från Mexiko som mötte Sverige, och jag tror att de förlorar Mexiko. Ja, Sverige vann med 3-0. What happened with Sweden and Mexico? ¿Qué pasó en el partido? En el partido, bueno, tuvimos el conocimiento del equipo, pero no al 100%. Vimos un partido previo al partido que íbamos a jugar contra ellos, de ese mismo equipo, pero no metió a todos. De hade sett Sverige spela en match innan. Men då var inte alla de ordinarie spelarna med, så de hade ingen järnkoll. Det var inte så scoutat på den tiden som det är idag. Så att, ja, det är fantastiskt att komma ner här. Fotbolls-VM 58, jag satt vi och tittade på. Jag tror inte jag såg den här matchen, men thank you very much. Ah, no, det är mucho gusto. Det blir också full fart på lekarna. Det blir alltså en pinata. Pinata, det är någonting som då finns här i Mexiko. Och det är alltså en stjärna som då man fyller med godis. Detta representerar djävulen och de sju dödssynderna. Genom att slå sönder piatan får man således den djävulen att släppa ifrån sig det goda ting som den har tagit. Så här ser vi Ulla då med full fart på piatan. Innan vi lämnar Mexico City ska vi se kyrkan Basilica Nuestra Sonora Guadalupe. Årligen besöks av 20 miljoner pilgrimer. Under 1500-talet började helgonkulten att komma till, och jungfrun Guadalupe, jungfru Maria, som var Mexikos och hela Centralamerikas kustsäljning. Den 12 december 1532 visade sig jungfru Guadalupe för indianen Juan Diego. Över huvudaltaret i kyrkan hänger Diegos mantel med jungfru Marias inbrända avbildning. Så vi tittar runt och här ser vi alla de här pilgrimerna, och vi ska gå in och höra hur man då sjunger i de här stora kyrkan och eller katedralen. Vi lämnar Mexico City och vi kommer till tempelområdet Tijuana, som är Latinamerikas största ruinområde. Det daterar till omkring 200 år före Kristus. Den 62 meter höga solpyramiden dateras till år 500 före Kristus
Och samma gäller Månpyramiden som ligger i andra ändran av den här 2 kilometer långa Avenida de los Muertos, dödens aveny, som namnet som aztekerna 800 år senare gav den här stadens huvudväg. Vi stannar till La Venta Park Museum som ligger i staden Villahermosa i delstaten Tabasco. Här är en samling av de olika kulturer till en Olmec-kultur upptäcktes i spanska staden La Venta och det har fått sitt namn efter det. Så vi tittar runt på alla de här otroliga skulpturerna och sen får vi vidare och vi ska ner till Palenque. Uchita de la región ismeña que presentas a la Tehuana hermosa con sus joyas, sus finos bordados pare... Välkommen till Palenque. Palenque ligger en bra bit ner i Mexiko. Maya-kulturen, ja, den var som störst här och detta var de största templen som finns och de finaste utgrävningarna. Där byggdes 100 år innan vår tideräkning och försvann 900 år in på vår tideräkning. Vi har kört hit en bra bit ner, 2 dagar ösregn, morse ösregn. Men när vi kom ut här, ja, då slutade det. Helt otrolig kultur att titta på. Och här har ni tempel bakom mig. Och jag ska visa fler bilder. Så. Välkommen till Palenque. Palenque ligger ju i djunglen. Det ligger den vackraste omgivningen som finns här runt omkring. Det är indiandominerad Chiapas-provinsen. Och höjdpunkterna, ja det är just Palenque i det här området. Väldigt mycket turister kommer hit och vi hade tur. Regnet släppte så vi kunde gå runt och titta på ett otroliga byggnader och gårdar som finns här. Så att vi bara tittar runt. Helt plötsligt så tar guiden oss med in i djungeln och vi ska gå in och titta på någonting som inte är uppbyggt. Utan så här ser det ut när det då är inte restaurerat så där väldigt mycket. Det här är bostäder som man då bodde i och kan man säga i utkanten av Palenque. Men vi tittar runt här och sen så, ja, avokado, ja det växte ju i stora träd. Och här är en kille som då slår ner den med en pinne och jag tror att Ola ska smaka en. En su gracioso andar cuando bailan los sones de Jutla moviendo tu talle o en el hombro llevas barro negro de toyo de fe. En tur på den här floden som går i den här ravinen. Här är väggar på omkring 1000 meters höjd runt om oss. Och djurlivet är ju rätt så skapligt här. Här finns gamar som vi ser här, krokodiler och lite apor. Men just naturfenomenet att kunna köra mellan de här höga väggarna runt om. Så följ med, titta på lite djur. Thank you.
cuando yo muera. No llores sobre mi tumba, cántame un lindo son, ay mamá. Vi tittar vidare på de här fantastiska vägarna, krokodiler. Ja, och sen tar vi oss tillbaka med båten, för vi ska åka till en kille som är väldigt speciell. Och det ska han få berätta själv. Det är alltså Sergio Castro, en killen som kom hit till den här stan. Och ja, han gör väldigt, väldigt stor nytta. Men det berättar han själv om. No me llores, no. Porque si lloras yo peno. En cambio si tú me cantas yo siempre. No Guatemala, only Chiapas. Dräkterna kommer bara här från Chiapas, ingen annan delstat eller Guatemala. And this is the map from Chiapas. Today in Chiapas we have 5 million the people and all Chiapas. And 2 million are Indians. And 7 Maya speaking groups. India to speak Tzotzil, Tzeltal, Toholabal, Chol, Maya, Soke, Eman. 7 names. Det bor 2 miljoner indianer i Chiapas, utav totalt 5 miljoner. Och de talar, indianerna talar 7 olika språk som han räknar upp där. Each language group have his area. For example, you coming from Palenque. North San Cristóbal, you know we are here, San Cristóbal. You're coming from Palenque, north. Palenque, this is the area where they need to speak Chol. Aguasul, Ocosingo, this is the area where they need to speak Tzeltal. Usumacinta River, border Guatemala. And this side, this is the jungle. From Guatemala, is named Petén. The collection with the chicken feathers and rabbit skin, rabbit. Uh-huh. Anna-Lena, vi ska gifta bort dig imorgon. His name, Aguacatenango, aguacates, avocado, avocado. These people, especially over for the... I Sverige pratar vi ibland om vardagshjältar. Vardagshjältar, vi har till och med ett tv-program om det. Men vi är i Mexiko. Och vi står här i ett rum med massor. What do you have in this room? This is the museum, the Indian dresses. For all dresses is the present, the Indian for my work. I never to buy anything. I'm coming from Chihuahua. They are long time ago. 15 years ago, I am here to work for the Indians. Agriculture work, medicine work, and schools. And thanks for the people there, Suecia, to support my work for to build more rooms for the Indians. I see here outside, people coming down here with a child, with a finger. Yeah, every day, the museo, como, and this moment no have tourists, I use them como clinic. All people from San Cristobal, possible walking, in the afternoon, every day, the 3 o'clock at 7 o'clock is coming. It's free. People don't pay nothing. Why do you get the money? The medicine and everything. I have friends. Only to friends, the tourists, to support my work. And possible help are my people. With you make a nice work. I try every day. I try. Every day. So at Vardagshjältar, yeah. Detta är en vardagshjälte som hjälper alla de här människorna. Och det är inte så där lätt att komma in på ett lasarett här när man är indian. För att indianerna, ja, de står lågt i kurs. Så vi tackar väldigt mycket. Thank you very much. Thank you, my friend. Thank nice you. To meet you. Me too. Vi är på väg till den här berömda kyrkan San Juan de Chamula. Men vi passerar då en begravningsplats. Ja, de är ju väldigt, väldigt speciella. Och ska man vara här när det är Alla helgons dag, ja, då är här musik, sång och man spelar kort.
Och man spelar den musiken som då den som ligger i graven tyckte om. Men vi ska ner och titta på kyrkan och titta lite grann på befolkningen här runt omkring. Pero diga, déjame que te bendiga, porque si es la vida y sé que volverás, que ha llegado el momento en que quieras volar, comparar otros besos, mil formas de amar, ha llegado y no entiendo, no detengo tus anhelos de probar tu libertad. Solo existe alguien más que busca tu amor y que es algo normal, que estás en tu derecho. Y no lo puedo evitar. Men är man i Mexiko, ja, då blir man väl lite törstig. Om vi ska åka till ett mezcal destilleri där man då gör den här kaktussprita med den där lilla masken i. Men vi ser här vilka höjder vi är uppe och kör på. Vi är uppe på 2500 meters höjd. Men lite sprit. Va a crecer en el campo de 8 a 10 años. Mellan 8 och 10 år, inte som jag sa alltså. Jag sa mellan 6, mellan 8 och 10 år växer det innan de får den här kotten. Está este que es del tequila. Tequila. Y están estos que son agaves silvestres. Och de andra här, de är vilda kaktusar. Son agaves que crecen en la montaña. Ja, de växer lite huller och buller i bergen. Sí. Esos, este es el más común, ya que creció, lo vamos a cocer en el horno. Och detta är den vanligaste, men då tar det 8 till 10 år innan den är färdig. Ja, just det. Te vas a acordar de mí. Nu har vi kommit till det här tredje folkslaget som finns här. Nu är det satopekernas heliga tempelberg, Monte Alban, som vi ska besöka. Det ligger på 2000 meters höjd och var en stor huvudstad och kulturellt centrum för 2000 år sedan. Det hade sin storhetstid omkring 100 år före Kristus till 800 år efter Kristus. Så att, och här till höger, här ser vi att vissa av de här kullarna är inte utgrävda. Så såg det ut när man då hittar det här. Det är alltså då igenväxt, men sen gräver man ut det och så får man de här fina platån som är här högt, högt uppe. Déjame descansar sobre tu pecho y calienta mi piel como una hoguera. Déjame repasar tus accidentes, detenerme a palpar cada medida, humedecer tus ojos y tus fuentes, y relajado en paz me duerma luego. Déjame demostrar que 10 noviembre purifican el alma y el deseo.
poder abrazarte aún, mi cuerpo tiemble. Silverstad, ja, den ligger på ett berg. Det är för 200 år sedan kom två franska bröder hit och hittade silver i det här fantastiska stora berget. Och då startade silverruschen i Tacos. Och det ligger ju på en kulle och ni ser de här små folkavagnarna. Ja, det är de enda som kan köra i de här små gatorna och backarna som går rätt upp. Så vi tittar lite grann på kyrkan och det börjar närma sig Alla helgon. Och då ser man de här tangetusen. Och när man får en bild uppifrån, ja, så ser man att det är ett skelett. Que al abrazarte aún mi cuerpo tiemble. Relajado en paz. Mexico City har ju varit väldigt vattensjukt. Det har ju då vatten överallt. Och då finns de här flytande trädgårdarna. Men idag har det då blivit både trädgårdar och lite turist. Vi äter en lunch här som ställarna fixat. Detta var ingenting som vi visste någonting om. Så att vi far ut med en sån här båt. Och sen rätt som det så kommer det ju då orkestrar som vi spelar för oss. Och vi sjunger då vår låt som vi har tränat med ställan. Aj, aj, aj. Här slutar vår resa i Mexiko, Viva de Mexico. Och vi kunde den här låten som Stellan hade tragglat med oss i bussen hela vägen. Och vi sjöng den och hade en trevlig, trevlig lunch innan vi flyger hem till Europa och Köpenhamn.